Vi vill önska frid till alla som tar del av den här inspelningen. Mitt namn är William Thorsson och jämte mig så har jag min kära syster Hanna Thorsson. Och vi vill tillsammans med er som lyssnar uppmärksamma tre stycken frågor som vi anser vara väldigt viktiga för oss och för alla i vårt land. Och vi hoppas att dessa frågor kan nå fram till våra partiledare och makthavare. Och vi ber er som lyssnar att hjälpa oss att föra dessa frågor framåt. Antingen genom att ni för denna inspelning vidare eller att ni tar ut frågorna och för frågorna vidare. Och vi vill belysa att vi har en väldigt fin grund i Sverige. Fina grundlagar och mänskliga rättigheter som tryggar frihet, värdighet och respekt för alla människor. Och vi vill innan vi läser upp våra frågor belysa ett par saker från denna fina grund. Och vi vill börja med att läsa upp två punkter från regeringskansliet som är tagna från regeringen.se. Och den första punkten det är att regeringen ska arbeta för att Sverige helt och fullt följer de mänskliga rättigheterna. Och den andra det är att riksdagen, regeringen, den kommunala och den regionala verksamheten de har alla ansvaret att följa de mänskliga rättigheterna. Och vi vill också läsa upp från regeringsformen av Sveriges grundlagar att grundlag går före lag. Grundlag går före lag. Och det förklaras i kapitel 11, paragraf 14. Och vi vill också läsa upp från regeringsformen att inga lagar eller föreskrifter får meddelas i strid med de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Och det meddelas i kapitel 2, paragraf 19. Och till våra frågor så gäller den första frågan socialtjänsten och deras position inför lagen i vårt land. Och frågan är, har socialtjänsten och socialtjänstlagen rätt att överträda Sveriges grundlagar och de mänskliga rättigheterna? Och vår andra fråga, det gäller skola och utbildning. Och jag lämnar över till Hanna att framföra denna fråga. Det förklaras i artikel 26 av de mänskliga rättigheterna att det i första hand är föräldrarna som har rätt att välja utbildning för sina barn. Och Europakonventionen meddelar i artikel 14 att staten ska respektera föräldrarnas rätt att välja sådan utbildning och undervisning som stämmer överens med föräldrarnas religiösa, filosofiska och pedagogiska övertygelse. Så vår fråga är det staten eller föräldrarna som i första hand har rätt att välja utbildning för sina barn i Sverige? Ja, det var fråga två. Och fråga tre, det gäller frihet och tvång. Och innan vi läser upp våran fråga så vill vi läsa upp två grundläggande punkter gällande frihet. Och den första, det är från regeringsformen kapitel 1, paragraf 2 som förklarar att den offentliga makten den ska utövas med respekt för alla människors lika värde och för den enskilda människans frihet och värdighet. Och den andra punkten det är från de mänskliga rättigheterna och artikel nummer 1, alltså grunden för de mänskliga rättigheterna. Där det förklaras att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Och vår tredje fråga det är, har staten någon rätt att frånta människor deras frihet med hjälp av tvång? Och i så fall, vad är grunden till denna rätt? Och vi är tacksamma för sakliga, ärliga och respektfulla svar och kommentarer.
Och vi vill innan vi avslutar framföra ett uttryck, ett gammalt uttryck som är aktuellt i alla tider. Och det lyder att frihet, det är en ägodel som inte kan värderas tillräckligt högt. Och vi vill tacka er som har lyssnat och er som hjälper oss att föra dessa frågor vidare. Gud välsigne er. Tack ska ni ha.